måste skapa nya coola nyheter här i stan. Annars skulle mamma kunna flytta någon annanstans med oss. Tror ni verkligen att hon skulle göra det? Uppriktigt sagt så vet vi inte vad den kvinnan är kapabel till. De goda nyheterna är att vi har de bästa och skarpaste hjärnorna i galaxen här för att komma med idéer till nyheter. Då brainstormar vi. Okej, vad har vi? Jag ska leta upp de mäktigaste människorna som finns och slita dem! Jag fick inte prata till Pooch. Behövs inte. Deras fingrar. Det förändrar ingenting. Jag vet inte. Den där fingerslita grejen känns ganska schysst. Jag tycker att vi gör det. Jag kan få fram 7 fingrar innan lunch. Ska vi säga då nu eller senare? Sky? Jag vill bara säga, för sakens skull, att ni aldrig får flytta ifrån mig. Någonsin. Lugn bara. Ingen ska flytta någonstans, för vi kommer fixa det här. Bra. För innan dig var min bästa kompis en uppstoppad uggla. Och det vill jag inte tillbaka till, för han var så elak. Okej, bra att veta. Jag är i Västra Havensburg där boende är oroade över ett hål i vägen som många upplever som ett allvarligt hot. Oh, ursäkta, kan du säga hur farligt det här hålet är? När började kvinnor få sända nyheterna? Okej då. Fick ni med det där? Exploderande brandpost. Det utgör ett hot mot Havensburgs säkerhet. Vad är det som orsakar det? Är vårt vattensystem säkert eller är det en tickande bomb? Fiska Lou gör så det regnar. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.